Vi har jättemycket djur och jättemycket djurägare och behöver verkligen, verkligen flera starka, glada människor. Det bästa med utbildningen är just det praktiska. Att vi får vara här inne i djurrummet till exempel och ta hand om djuren med händerna. Att vi får träna djuren, mata djuren, göra hälsokontroller på djuren. Vi känner att vi gör någonting. Allt som man får göra som djurvårdare försöker vi introducera eleverna i här. Det är ju en otrolig hjälp. De som man lär upp blir ju ett del i våra team. Vi tycker att det är fantastiskt. Sen kan ju vi anställa dem. I framtiden vill jag bli veterinär, vilket den här skolan gör mig väl förberedd för. Man känner sig väldigt redo för arbetslivet